Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Charlotte Tilbury's adventskalender 2020. Och om ni har missat det eller är det här för första gången, välkomna. Jag har öppnat över 50 adventskalendrar i år. Vanligtvis har jag en skönhetsrelaterad kanal här där jag gör videor om skönhet året runt. Men idag är det Charlotte Tilbury som står på adventskalender och Charlotte Tilbury som står på agendan. Och jag har inga fransar, ingenting på mig idag för att jag är så trött. Jag har varit iväg med DC Beauty hela helgen, så jag var så trött idag. Så lite glitter fick lösa situationen, men några fransar orkade jag inte med. Vi kör igång. Jag beställde den här ifrån Feel Unique, som är Charlotte Tilbury återförsäljare. Den finns på Cult Beauty och massa andra ställen med. Om jag har en reklamlek, vilket jag inte tror att jag har till någon av sina, så lämnar den ner, annars är det bara att söka på den. Och den kostar 150 pund, så det är definitivt inte en billig adventskalender. Det är också bara 12 luckor, om inte missminner mig. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Och det är... ja, den är superfin. Här uppe är det något typ av lock. Jag tror att det är tanken att man ska kunna använda den här som ett smyckeskrin sen. Men i alla fall, och... den här ska vi öppna idag, så det blir en 12-luckors. Sen fick jag den här på köpet faktiskt när jag beställde. Det stod bara att det var en hemlig GVP, typ att man får en gåva på köpet. Och då fick jag deras Scent of a Dream och The Perfume. Så det här är 30 ml full-size parfym ifrån Charlotte Tilbury. Jag har inte luktat på den här och ingenting, och jag tror inte den finns att lukta på i Sverige. Så antingen får jag chansa och öppna den, eller så kommer jag ge bort den. Jag har frågat min expertvän Emma om dofttips, om hon tror att den kommer passa mig. Så får vi se, men den fick jag i alla fall med på köpet. Och den här kostar en bra bit över, jag kommer inte ihåg vad den var nu, men en bra bit över 50 pund tror jag, för den här storleken. Så det är ju schysst. Men låt oss öppna. Det är inte heller några nummer på luckorna, så jag kommer bara börja längst upp, helt enkelt. 12 dagar beauty chest, helt enkelt, med Charlotte Tilbury. Låt oss börja med lucka nummer 1. Den här är så himla fin, det här måste vara en utav årets, årets full size tror jag. Det här måste vara en av årets finaste adventskalendrar. Och i den första luckan då, jag ska bara säga det, att jag nästan inte testat någonting från Charlotte Tilbury. Men jag vill jättegärna, så jag tyckte att det här var en jättebra anledning att börja här. Jag kommer spara antagligen ganska mycket. Och sen så tror jag att jag kommer beställa lite lösa produkter. Så om ni har några favoriter från Charlotte Tilbury, säg det här nere så att jag inte missar dem. Det här är i alla fall Hollywood Beauty Light Wand Easy Highlighter Touche de Clat. A magic wand to bathe in the contours of golden candlelit beauty. Jag tror alltså att det här är en, ooh, easy highlighter alltså. Jag måste se färgen, är det en, ooh, det är en sån här, jag vill inte trycka på den för jag vill ha den till den videon. Men jag vet inte vilken färg det här är. Spotlight heter den. Ska vi ta en liten snabb googling på, oj, jag hade TikTok igång. Spotlight Charlotte, för jag vill inte öppna den ifall att den är, jag vill inte trycka ut det om den är för mörk för mig. Spotlight Charlotte Tilbury Beauty Light Wand, det är i alla fall en full size. Den kostar 30 pund. Jo, men den ser ut som att den skulle kunna funka för mig. Det ser ut att vara en lite mörkare champagne eller en ljusare guld. Så det blir jättekul, den där kommer vi definitivt att testa. Kul att första, i första luckan så har vi en full size. I lucka nummer 2 så har vi, ooh, ytterligare en full size tror jag. Det här är Charlotte Tilbury's Color Chameleon Copper Lights. Och det här är alltså en, jag gissar, ögonskuggsbas. Eller vad heter det? En ögonskuggspenna helt enkelt. En eye stick liksom. Superfin färg, en kopprig färg. Jag älskar koppar och det vet jag att många av er också gör. Jag gillar sån här typ av penna och jag gillar ju oftast mer färgglatt smink, men jag är jätte... Jag har faktiskt en penna som bas, en sån här typ av penna på mina ögon idag under glittret. I love it. So nice. Lucka nummer 2, 3 menar jag. Där är något lite mindre. Där har vi en Rock and Cole Iconic Liquid Eye Pencil. Men det här är ju en gelpenna. Det här är i alla fall en gelbaserad eye pencil i Barbera Brown. Så det är en brun, vilket jag tycker är bra. Jag använder mycket, mycket oftare en brun kajal än en svart sådan. Men jag förstår inte varför den heter Iconic Liquid Eye Pencil. Svinfin chokladbrun dock. So much fun! Det här är ju verkligen som sagt en lyxig kalender om man vill testa märket, vilket jag ville då. Oh, ja, läpppenna har vi fått i lucka nummer 4.
och det är deras Lip Cheat Reshape och Resize Lip Liner i Pillow Talk. Ja, det här är ju en så fin färg. Jag har faktiskt fått läppstiftet Pillow Talk i en annan adventskalender, så den ligger här borta, men jag är så taggad, måste bara ta en sipp Trocadero. Jag är som sagt lite mer sliten än vanligt, men Pillow Talk, fantastiskt, kommer definitivt att få hålla för mig själv. Det här är helt OK storlekar, jag skulle säga att det här är ungefär halvstorlekar. Definitivt för att testa formulan, jättebra. Oh, här var det något. I den här så är det deras Clay Mask, det är deras Goddess Skin Clay Mask, 15 ml. Visibly lifts, smooths och brightens, and tightens pores for baby skin. Spännande. Jag har som sagt, jag har inte testat någonting från Charlie Tilbury, med reservation för att jag kanske har testat något litet, men jag tror inte det. Och jättetaggad, kommer definitivt att vilja testa, jag har inte så mycket att säga till om den, 15 ml är OK tycker jag. I nästa så har vi, deras Charlotte's Magic Serum Kristall Elixir, precis den här storleken. Det här är 8 ml, fick jag också i en annan adventskalender, jag ska inte säga vilken ifall ni vill ha någon spoilers. Och den har jag sparat i min egen hög, så jag sparar nog den här också. Om jag skulle tycka om den jättemycket så har jag 2 stycken och det är ju väldigt mycket produkt liksom. Men det här är helt enkelt en Crystal Infused Replexium som ger ett Younger Looking Miracle Skin Glow. Spännande! Jag hoppas verkligen och tror verkligen att deras Magic Cream är i någon av luckorna. För att det skulle tydligen vara så jävla bra. Nästa lucka är, låt oss se, det är en tub till. Det är Wonder Glow Instant Soft Focus Beauty Glow Primer i en 15 ml, det är ju en jättebra storlek för en primer. Det här är ju då deras, vad ska man säga, den ska blurra huden men ge en glow from within. Den ska tydligen vara jättetrevlig även utan foundation eller bara med en färgad dagkräm eller så över. I'm excited, perfekt storlek, hur ofta går jag igenom en primer? Så det, jag älskar ju den storleken på primers liksom. Sedan har vi, är det mascara kanske? Nej, det här är, jo, Pillow Talk Push Up Lashes i Super Black. Jag kommer inte bryta den för att se hur, jo det kommer jag, tydligen, den var redan lite bruten. Oj! Väldigt speciell liten wand, spännande. Roligt. Den är lite, den är inte riktigt så, den liksom skruvas av, sitta. Bara att jag inte gör någonting, så den där får jag nog börja använda direkt skulle jag tro. Spännande, alltid bra med en halvsize mascara tycker jag. Sedan har vi ett läppstift, säg inte att det är Pillow Talk nu då. Jo det är det, skit också, jag fick ju den i en annan kalender. Men då får någon av er det, men kolla. Full size Pillow Talk, så jävla vacker. Då kommer någon av er att få hem en Pillow Talk, den får vi spara till en riktigt rolig giveaway. Charlotte Tilbury's Pillow Talk. Som sagt, helt fantastiskt fin formula. Det måste ju vara en av de grejerna som mest människor pratar om när det kommer till Charlotte Tilbury. Doftar som en dröm. Exciting! Jag är inte chockad att den var med. Jag hade bara önskat att det var någon annan eftersom jag redan hade fått den i dem. Sedan är det deras, Supermodel Body heter den här. Jag antar att det är en body lotion av något slag. Det är en Shape, Hydrate och Glow till kroppen. Ska bara se. Luktar inte så mycket i alla fall. Spännande, jag har ingen, jag hade aldrig hört talas om den här innan. Men det blir säkert jättefint, se fram emot att testa. Näst sista lucka nu då, här tror jag krämar ni hörni, som jag pratade om. Ja, det här är Charlotte Tilbury's Magic Cream. Och det här är ju den produkten som Charlotte Tilbury från början är känd för. Om inte jag missminner mig så har hon typ stått och kokat den här i typ sitt kök, förstår ni. Hon är ju makeupartist från början, en väldigt väldigt känd sådan. Och det här är tydligen hennes secret weapon. Så jättespännande, den här kommer jag absolut älska tror jag, jag tror verkligen det. Så roligt. Och i sista luckan så är det, nej. Hela den här har gått sönder. Kolla. Hela har spruckit. Det här är deras nya i full size
Airbrush Flawless Setting Spray. Party all night, stay all day setting spray. Men den är helt tom. Den är helt sönder. Så himla besviken. Det här har ju inte skett nyligen heller. Det står ju att det är, alltså det syns, alltså den här sitter ju helt fast. Så det var ju tråkigt, jag får definitivt mejla dem för den vill jag ha. Det kan jag ju bara säga. Så jätteroligt verkligen, det här var en kanon. Jättemycket saker som jag vill testa. Det enda som jag inte är supertaggad på är Glow Kropp Chocola. Och sen så hade jag redan serumet och pillow talk, men så himla taggad. Men den här är det också lite, det är någonting fel på den här. Så jag får definitivt mejla dem, men det är sånt som händer i leveransen, speciellt hela vägen från England. Men en jättefin kalender verkligen, så jag är jätteglad att jag öppnade den här. Som sagt, jag köpte den mest för att jag redan ville testa så mycket Charlotte Tilbury och att jag vet att ni är många som också vill att jag ska göra det. Men lämna era favoriter ifrån Charlotte Tilbury nere i beskrivningen, så blir jag jätteglad så att jag kan köpa bra grejer. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i nästa video. Hejdå!